Vi har besegrat Mount Everest i Gamleby. Faktiskt kommit hit och sånt dör. Det här är Tobias. Kolla här. Vi startade där borta. Alla där borta. Oj, jävlar. Är du rädd för det? Nej. Jag får dricka det här vattnet. Jag får nu äta lite massa. Har fan varit ute efter utan vatten och mat i 3 dagar. Fy fan vad det är jobbigt. Vänta, jag känner ett rådjur. Oj, en joggingsstig. Rövfitta.